jeg å vende meg. Hva bor du da? Västervik. I Västervik, Småland. Vem är Västervik? Vem är Västerviks mest kända invånare under alla år? Ja, det är väl lite poppis. Vad sa du? Lite poppis. Jag heter Vit Hockey. Är det Vit Hockey? Ja. Stefan Edberg då? Ja. Alltså det tyckte du inte var så noga med. Nej, jag bor ju inte i Stefanhallen. Ja, visst. Har du varit och tittat på match idag? Nej, inte då. Nej, hur går det för dem? Ja, det går väl uppåt för dem. Det går uppåt? Var ligger de i lägsta serien? Jag har inte någon koll på det här. Nej, du är inte så noga. Nej. Nu ska vi se tavlan här som du ska ha. Lyckotavlan, med denna fina blomsteruppsatsen. Ja. Den heter något jättekonstigt, jag vet inte vad. 75 000 kronor kontant.